deras tillfälle på Lärkulla på pop- och rocklinjen. Hans hemliga talang är att han kan tala baklänges. Och det här kommer jag testa, men jag låter honom först uppträda med hans musikaliska talang. Och han kommer att spela lite lugnare låt, eller sjunga lite lugnare låt. Och nu tänker jag så här, alla som vet hur man på telefonen tar fram ficklampan gör det. Ni andra fokuserar på showen. Okej, för här kommer han med låten Rör vi mig igen. Ge en stor applåd till Simon Kiuru. Jätte så här sympatisk feeling fick jag just att se på dig på scenen och det är skönt. Och kiva att du sjunger på svenska också, det tycker jag är fräscht att höra. Du har oftast när finlandssvenska artister sjunger på svenska så blir det automatiskt rikssvenska eller så här, Sverige, bullibumpa svenska. Och du höll dig till det här finlandssvenska, så det var nice. Ja, jag tyckte jättemycket om det. Ja, vad härligt att se dig. Alltså jag
Ja det där, jag blev nästan tårögd där. Sist du sjöng så hörde vi din röst som var härlig, ren och fin. Och så var det lite sån där känslan att var du riktigt säker på det här eller? Och nu var det plötsligt en sån där crooner king som kom på scenen med glitter i hår och tog publiken i besittning. Oj, vitsi vad jag blev glad. Jättefint, Simon. Ja, en sak som jag tänkt på att jag såg den där handen hela tiden lite sådär på sidan. Det skulle vara roligt om det skulle ha lyfts upp lite mer i något sked. Att du liksom skulle ha visat liksom att här är jag och scenen är min. Ja men Simon, jag blev också helt så här jätterörd och tårögd. För liksom det är så helt fantastiskt att märka hur du uppenbarligen har tagit till dig det vi sa senast. Din outfit, din karisma, hur du sjunger, texten kändes verkligen, rösten bar. Det är liksom en helt ny Simon vi fick se här idag. Helt jättehärligt att se. Och är det några få ord av Niklas? Få? Ja. Det är du som pratar. Det är tåget. Tjup, tjup. Tyst. Simon, du är en fin kille. Jag tyckte det redan på Karelia. Du har liksom någonting i dig som är jättefint. Och du är framförallt dedikerad till det du gör och du älskar dansbandsmusik. Och så lyder du bra. För det var jag som sa att byt ut den där flanellskjortan sist. Och du har bytt ut allting. Skorna blänker, håret blänker och kan är på G. Ja, jag lyder inte. Jag tänker fortsätta prata. Love you. Okej, vi går vidare till